är på min kanal. Är ni med? Suba, lämna en like och slå på notifikationen. Det är en liten like för den här videon. Ja, som sagt, förra videon fick jag att jag skulle visa mina skills. Den videon kommer när jag visar mina saker. Men nu kör vi lite on-shirt. Ja, som sagt, jag anser inte att jag är jättebra själv, men... No more forget you, no more to know my... Nej, jag brukar inte köra efter ett jobb. Jag fick det faktiskt precis så. Nej, det är lite svårt att köra med det egentligen. Men tyckte... Don't subscribe, lämna like om ni skulle tycka att den här videon var bra. Och det hjälpte mig jättemycket med att subscribe. Kan vi nå 15 likes på den här videon? Det hade varit helt amazing. Vad heter jag? Mamma, ja. Vet ni, skulle jag ta? Jag försöker skapa dem här. Vi kollar, det går inte. Inte just nu. Jag håller på med livestream. Du kan kolla när jag spelar om du vill. Men jag är alltså på YouTube. Ja, det gick ju bra. Halleluja, vad var det? Alltså, det här kan gå bra, det kan gå dåligt. Du får se, jag byter bara pickar lite snabbt. Okej, kör random allting. Vänta, ska bara. Random skin. Random. Så, nu har vi random allting. Let's go. Du kommer inte klara det mycket länge till. För att de flesta människor klarar inte mer än 20 sekunder av skitdålig stand-up. Ni vet när man skriver med en penna och så går rubben av. Alltså en blyertspenna, inte bläckpenna. Okej, jag får jättedåliga ångel, jag mår inte. Varsågod. Det är helt okej, för jag kan få vad som helst. Det är sånt här för ett bra grej. Varför får jag bara massa sånt jag inte vill ha? Herregud. Oh,
gick ju väldigt bra. Flora ska starta. Mm. Better when I sing, choosing that I'm mine. Oh, hey, don't put it.